Tjabba tjena, hallå! Idag så ska vi dyka in i inget mindre än Lady Gagas egna sminkmärke House Labs. Och jag är så himla taggad. Jag har inte testat en enda produkt ifrån House Labs. Och jag har köpt en produkt ifrån varje produkt. Alltså verkligen en färg i varje produkt av allting som House Labs har. Och House Labs har ju gått viralt från och till, jag vet fan, sen det släpptes. Och I'm so excited. Det som jag är mest taggad på är deras foundation. Det här är deras Tree Clone Skin Tech Foundation. Och ska tydligen vara typ den finaste foundationen. Framförallt den mest hållbara foundationen på marknaden. Och här har vi verkligen brandets identitet. Det är hållbart, roligt. Det är fragrance free, jag kan inte uttala det, men du vet att man inte täpper till huden. Det ska funka till scen, det ska funka till vardags, det ska funka till allt. Och jag är så taggad. Om du inte vet vem jag är, tjing eller tjing tjong, jag heter Margareta. Och så jag tänkte säga att så här år köpte jag adventskalendrar för att jag har Danish-bilet, men så är det inte. Ni känner kanske igen mig från att ha öppnat adventskalendrar. Men resten av året som nu så gör jag skönhetscontent. Och där ser ni också då varför håret ser så roligt ut. Jo, det är för att jag gör ett litet test med mig själv om Airwrap, ni vet den här lilla vad heter det? Den här lilla busfröt, I don't know. Om den håller bättre om man pinnar upp dem eller om man låter dem ligga nere. Så det håller jag på att göra test så. Don't you guys worry. Hur som helst då, det som jag har att testa idag är alltså deras foundation. Vi har Colorfuse Blush. Vi har Bio Radiant Gel Powder Highlighter. Sen har vi Skin Tech Concealer. Vi har, Eco Eyeliner. Jäklar vad den här var lite fläten. Undrar om produkten har klarat sig. Jag beställde ju det här om ni inte såg det på Black Friday. Jag hoppas att ni har sett den haulen. Sen så har jag då ett High Power Pigment Paint. Så man kan använda ögon, kinder och så. Jag kommer använda den till, till ögonen. Sen har jag också köpt deras Atomic Shake Lip Lacquer i två stycken färger. Nej, det har jag inte. Oh wow, det trodde jag att jag hade gjort. Men det hade jag inte gjort. Eller så har jag fått fel. Jag har köpt en Atomic Shake Lip Lacquer. Det är alltså ett gloss. Ett high pigment gloss som inte ska gå någonstans. Det sitter tydligen, det går inte att få bort tydligen. Och sen har jag då två stycken såna här high power pigment paints. Sen så har jag deras lip oils. Jag vet inte om jag kommer kunna testa dem eftersom den där, alltså den där andra är också glansig. Vi får se. Ögonskuggspalett. Det här är deras House Tech Powered Eye Library. Och jag köpte en utav två. Och det här var typ deras julkollektion. Jag tror säkert att de finns att köpa fortfarande. Men det här är tydligen ingenting permanent. Men kolla bara. Wow. That's beautiful, kolla skimrarna. Okej, okay. Dock har jag hört jävligt negativa recensioner om den här, så vi får se. Utöver det så har jag också deras setting powder och jag har en bronzer. Så vi har i princip ett full face förutom brows. Så jag tänker att jag dyker in i det här helt enkelt. Och så hoppas att ni är taggade tillsammans med mig och se om House Labs, alltså Lady Gagas egna sminkmärke, är någonting att ha. Okej, okay, jag håller på och lägger lite ögonskuggsbas på locken. Jag har gjort mina bryn och de är lite kaos nu för jag fick en allergisk reaktion och brännskada på mina bryn precis innan jul. Och de har typ brytts av i kanten och så att de är lite svåra att fylla i och sådär just nu. Är det svårare? Nu lägger jag på ögonskuggsbas. Jag använder min gamla vanliga favorit. Det här är glossgas. Den brukade vara orange för er som känner igen den, men den är ju numera lila. Samma innehåll dock. De har bara bytt förpackningsfärg. Okej, nu ska vi se då vad vi har att jobba med. Okej, ögonprodukterna som vi då har alltså. Den här ögonskuggspaletten har fått skitmycket kritik. I don't know why. Jag tycker personligen att den är både jättefin. Jag vet inte varför jag stoppade in den igen i förpackningen. Nej, jag tog ut den förut. Förpackningen på utsidan är i alla fall hur snygg som helst. Den blir ju väldigt så här direkt, ser ni. Men den är jävligt snygg. Det känns väldigt lyxig och sådär. Den heter Eye Library Eyeshadow Palette i 001 The Super Neutrals. Och den är verkligen, den är så himla fin verkligen. De här skimrarna är ju, de ser så fina ut, så jag är taggad på den här. Sen är det då den här då som jag är då lite mer skeptisk till. För att jag är, jag älskar multifunktionella produkter, men det här är svårare multifunktionella. Det här är i alla fall High Power Pigment Paints. Och jag köpte den i Gold Shimmer och Flame Matte.
Och jag tänker såklart att vi oavsett måste liksom pilla på dem. Men jag vet inte riktigt. De ser ut så här. Det är tuber. Gud, de här två ihop skulle ju vara så jävla fina. Jag vet inte om jag ska göra en eyeliner med de här typ kanske. Ooh! Okej, kolla, den är guld. Nu ska vi se, jag ska smeta ut dem. Jag ska bara swatcha båda två. Oj, oj, oj. Okej, kolla den guldiga. Kolla den orangea. Okej, ja, den här måste vi ju. Vi måste i alla fall använda en utav dem. De här ska tydligen sitta helt galet bra. Också. Kolla på mina händer där jag swatchade. Det där är efter att jag torkat av mig. Till ögonen så har jag ju då också en Optic Intensity Eco Eyeliner. Och det är en eyeliner med penna. Det är en gelkajal. Och på andra sidan så är det en liten borste. En liten blending brush. Och jag tror att det är den som jag tänker börja med att lägga som en liten sotning, tror jag. Jag skulle säga att den är betydligt torrare än vad jag förväntade mig. Jag funderade mig, förväntade mig någonting mer kribbigt. Och krämigt. Den är också, färgen är också mycket mer lila på mig än vad jag förväntade mig. Det är en ganska neutral brun. Den ser ganska varm ut tycker jag så här. Men en ganska neutral brun som då ofta på mig slår lite lila. Jag tar sedan en pensel bara. Det här är en från Cinch Beauty. Och bländar ut den lite. Eftersom jag ska lägga massa ögonskuggor och så. Så inte det här behöver det inte vara perfekt. Men jag kan säga direkt att kajalpennorna. Den här kommer inte bli en ny favorit alldeles för icke. Den är liksom jättehård. Jag får trycka ganska hårt för att få ut någon färg på ögat. Det är inte så bekvämt kan jag säga. Och det finns så mycket bra kajaler nu för tiden att en dålig kajal har vi inte tid med. Om man gillar ett väldigt mjukt resultat, då tror jag kanske att man skulle gilla den här. Men jag gör inte det, och därför gillar inte jag den här. Min spontana gissning dock är att den här kommer att hålla väldigt bra. För att den har en textur som jag kan identifiera som väldigt hållbar. Jag kan också säga att den inte är direkt för vattenlinjen för att den inte är speciellt pigmenterad. Jag kan definitivt säga att det börjar ju tyvärr inte så bra. Det här är en 100% pass. I don't like that at all. Jag testar och ser hur den här mörkaste bruna i paletten lirar över den här. Oh, den här är mer pigmenterad. Och mer den typen av finish som jag gärna vill ha. Illa satinskuggor också. De här är liksom inte riktigt matta. Men de är inte heller riktigt skimriga. Jag kan också säga det att den där kajalpennan i ögat var väldigt, väldigt obekväm. Den är som lite smulig. Om jag ska vara helt ärlig, vet du vad jag tycker att det påminner mig om? Kajalpennan påminner mig om som att den är gammal. Med andra ord, det kan vara en första batch om jag ska vara ärlig. Som fortfarande ligger och ruttnar på deras hyllor. Jag gillar hur den torkar ner när den väl var nedtorkad. Men vägen dit och hur den känns i ögat får mig att tro att den kanske är lite gammal ärligt talat. Första skuggan i den här paletten är superfin. Jag går över till den här lite mer rostiga färgen. Jag vet inte riktigt vad jag ska kalla den. Jag skulle nog inte kalla den brun. Jag skulle nog inte kalla den orange heller. Kanske en terrakotta eller. Väldigt, väldigt pigmenterad. Väldigt fin. Måste jag säga. Jag tycker att det är spännande att en kändis som Lady Gaga, som är absolut är känd för sin kreativitet och typ så. Jag tycker att det är spännande att hon har släppt ett sminkmärke. Inte för att jag är kritisk, utan jag är positiv. Jag tycker att finns det någon som ska ha ett sminkmärke, så är det väl de som är typ så här kreativa och gör mycket så. Det som jag dock tycker känns är lite out of place är att det känns ju verkligen tydligt om man har tittat på minsta lilla dokumentär eller så. Jag älskar Lady Gaga, jag tycker hon är asfett. Wow, woo, du vet så. Så tycker jag att hon gör ju ingenting själv, utan hon har ständigt en makeupartist och så. Och det har kändisar, det är inte det. Det är bara det, jag tar en ljusare nu på samma pensel och bländar längst upp. Det är inte det som är problemet. Utan problemet är att jag känner lite typ så här, inte för att vara sån, men hon är inte jätteduktig på typ smink och sånt själv. Om man tittar på typ hennes kanaler och så, när hon gör saker för House Labs. Med det sagt, alla behöver inte vara världens proffs. Jag bara tycker ibland att det kanske är, det är därför jag inte har testat House Labs tidigare. Det är för att jag tycker att det är något malplacerat. Jättefin skuggor, fin mix av de här tre matta då som är med.
Alltså verkligen, jag har inga klagomål. De bländar jättefint, de är superpigmenterade. På det här ögat som har väldigt mycket torrfläckar nu, för att det är så himla kallt ute. Det här ögat pallar bara inte helt enkelt. Inte ens där så ser det dåligt ut, det ser faktiskt till och med riktigt bra ut. Faller ner lite grann, ingen katastrof. De matta skuggorna är fina, tycker jag. Sen vill jag börja med att swatcha de här tre skimriga. Oj, oj, oj. Förlåt, men hur kan någon swatcha de här och säga, gud vad de här ögonskuggorna är fula. Alltså, för jag har verkligen sett typ 10 åt den här. Som går från typ, jag vet inte ens hur jag ska förklara, typ grönt till typ rosa liksom. Jag har sett så många recensioner som har varit typ såhär bara, ah, den här ögonskuggspaletten är så ful och så tråkig. Man bara, va? Jag tror att jag tar den rosa, koppriga shushu här på mitten. Oh my goodness, okej. Vadå ful? Skoja med mig. Jag låter bli skimret längst ner, för att jag tänker att jag ska göra en liten eyeliner eller så med den där guldiga grejen och se om det går. Okej. Jättefin. Jag vill också säga att jag packar inte på den utan fluffig. Jag har en lite fluffig pensel så att jag ska få, ni vet, jag vill att ögonskuggorna som jag redan har lagt ska synas. Så jag lägger liksom skimmerna med flit lite så här utbländade liksom. Jag packar inte på dem som jag vanligtvis gör. Men jättefin. Alltså den här på helt egen hand utan någonting annat kan jag säga. Slay. Slay your enemies. Baba. Oh, jättefin. Jag ska ha en lite mindre pensel. Jag kan ta den där som jag använde till kajalen innan. Och sen så tar jag, ska jag ta den här? Nej, vet du vad? Jag tror att jag ska ta den här mittenfärgen. Bara för att, alltså den här guldiga, bara för att jag ska ha den här guldiga eyeliner sen, och sen lägger jag den, oh, kolla. Mitten utav ögat. Oj, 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 oj. Okej. Okay. I love. Älskar. Jag går tillbaka till den stora nyss. Jag vill inte ha, det blir lite väl på, oj då, lägger på lite till. Jag vill ha det lite mer bländat. Så att det blir mjukt. Det här är en väldigt Lady Gaga look ska jag säga. Den här typen av look gör de ofta på House Labs Instagram. När Lady gör det själv och så. Jag älskar det, att jag tittade på någon, typ så här dokumentär någon gång eller så. Som sagt, jag tycker mycket om Lady Gaga. Hon sa det, hon bara, vad kallar dina vänner dig? Och hon bara, Lady. Och jag bara, oh my god, tänk att leva ett liv där man blir kallad Lady på en daily. Okej. Okay. Jättefin. Den här ögonskuggspaletten, superfin på alla sätt och vis. Och här har du ju jättemycket möjlighet att göra en matt sotning, bara lägga ett skimmer, något mer avancerat, du kan göra ett cut crease. Det är verkligen en bra kombination av skuggor. I like this one. Jag hoppas sen direkt in på den här guld... Guld i luringen, och sen gör vi en eyeliner tycker jag. Jag använder en sån här mini eyeliner pensel ifrån Sigma. Det är en E06 och det här är den minsta snedskurna penseln som jag någonsin har sett. Och så ska vi se nu då om vi kan göra en eyeliner med den här. Alla skuggor är inte pigmenterade nog för det, men jag tänker göra den då. Den här är inte pigmenterad nog, men det blir nog bra ändå. Vi ska se om det går att lägga två lager. Och det går inte heller med alla produkter, för de krackelerar. Men jag ska försöka. Nej. Den här var inte nice att göra eyeliner med. Oj då, nu blev den jättelångt ut. Den här är faktiskt jättesvår att jobba med. Jag gillar inte den här alls, ska jag säga. Alltså, inte alls. Pass. Den här tycker jag inte ni ska köpa. Okej, so far så är jag kanske inte... Oh, bless! Jag gillar verkligen ögonskuggspaletten. Den var dock ganska dyr, men bra. De här absolut inte. Jättesvår att jobba med. Och kajalen absolut inte. Okej, då fortsätter vi med basen. Den här foundationen är ju då så jävla omtalad. Den heter alltså Triclone Skin Tech Foundation. Och jag har typ inte sett en enda negativ recension av de här, utan alla verkar älska den. Så här ser den ut flaskan om du känner igen den. Det här är i färgen
light neutral och jag har också fair neutral. Jag vill också säga det ifall inte jag nämnde det förut, att det var ingen extra tull eller så på House Labs grejerna, utan det betalade man direkt i kassan allting. Så att det priset som det blev i kassan är slutpriset liksom på House Labs produkterna. Så det här är då den som är lite ljusare. Vi ska få se. Kartongerna är ju väldigt så här snygga, välarbetade och så. Jag tror att jag gör så här. Där är den ljusare. 07an alltså. Och där är den mörkare. Ingen av dem är perfekta. Jag tror att ingen är perfekt, men jag skulle komma undan med båda, tror jag. Och jag tror att jag tar den mörkare av de två, så får vi se hur jag känner. Det här var alltså, den ljusare var så 070 fair neutral, den tar jag inte. Utan den jag använder är light neutral 110. Jag tror att de var precis bredvid varandra. Jag tar ett pump där och ett pump på den sidan och bara en mini pump där. Sen har jag sett lite olika om folk gillar att använda pensel eller, den är väldigt gul för att vara neutral. Jag tror att det är det som är problemet, för ingen av färgerna kändes perfekta. Den här känns ganska bra i mörkhetsläge, men den är alldeles för gul. Ni kanske också vill höra lite vad den claimar för övrigt. Den är ju då, precis som allt andra ni vet, inte komogen, nej komo... Säger man komedgenik? Ja, skitsamma. Men du vet att det inte ska klogga huden. Den ska vara otroligt lätt, det kan jag säga direkt att den är. Jag är extremt torr just nu. Alltså jag vet inte när jag var så här torr senast. Jag pratar om det i en live här nu. Alltså det är ett litet tag sedan när ni får den här videon. Men jag pratar om det då, att jag har så torr hud så jag kan dra bort stora, du vet, alltså stora bitar av huden på kvällarna. Och jag har försökt göra allting för att bli bättre. Idag är första dagen där jag känner typ att det är lite bättre. Alltså att krämer och sånt har liksom hjälpt. Det står i alla fall att den har medium coverage. Den är uppbyggnadsbar, den ska vara lystrig. På min hud då, torr IF, inte någon lyster. Second skin formula, ultra fluid. Den känns inte på huden, alltså för skit, alltså noll. Den känns 0% på huden. Åh jävla vad fin. Den är inte direkt lystrig, men den är inte heller matt på mig. Jag ska se här om ni kan se ordentligt. Den är absolut inte matt på mig, men den är inte lystrig. Jag tänker att den säkert är betydligt mer lystrig när... Oj jävlar i pannkakorna vad fin den här var. Jag tar bara jättelite till här precis över brynen. Jag får använda en mindre pensel kanske. Jag tar lite här precis över brynen med mindre pensel. För att jag har lite röd där fortfarande. Efter min lilla brynaccident. Okej, den här är så fin. Första tanken är att den ser brutales fin ut. Jag har lite glans i huden som ni ser, men jag tror att det är mest för att jag har så starka lampor här. Om jag tittar nära, och det är lite svårt att visa er eftersom jag har lamporna där, men jag har inte någon jättelyster i huden, men jag är absolut inte matt. Så jag skulle säga 20 plus skincare ingredients är ju alltid nice. Alla saker som är vårdande för huden är väl alltid nice, eller? Bilderboll, absolut. Medium med täckning, absolut. Lystergivande, ja, det tycker jag ändå. För den är som sagt inte matt någonstans. Second skin finish, ser ut som hud, ja. Ultra fluid, med andra ord, den är tunn. Oj, den känns inte alls. Och den har en weightless formula. Okej, den är brutalt fin. Jag har ändå 4K, så jag hoppas verkligen att ni kan se min hud. Men alltså, den är brutalt fin. Den är lite torr så här, lite här. Men jag är ju också, I can't stress that enough. Om jag har sagt att jag är torr tidigare, så är det ingenting emot vad jag är nu. Och det spelar ingen roll hur mycket julmust jag dricker efter jul, hörni. I am dry. Färgen var också, den är, som ser ni det? Den är lite mörk bara, men jag tror inte att man kommer tänka på det. Idag har jag ju också högt på mig, så man kommer absolut inte tänka på det nu. När jag skulle säga att anledningen till varför det inte blir en perfekt färgmatch är för att den är lite för gul. Så om ni är neutrala, var beredda på att neutrala färgerna drar ganska mycket åt gult. Men alltså den är brutalt
fin. Men vi fortsätter väl, och jag tänker testa Triclone Skin Tech Concealer. Och den har jag 04 Fair Neutral. Och nu är jag lite orolig över att den här kommer vara väldigt, väldigt ljus. Men förhoppningsvis kan vi få det funka. Oh, ljus var det. Satan. Lika snygg förpackning. Det här är dock i plast. Den här är i glas, den här är i plast. Vi ska se här, House Labs Fair Neutral. Ja, men inte så ljus. Mycket tjockare än vad jag trodde. Alltså vi snackar brutalt mycket tjockare än vad jag trodde. Det här är ändå, jag vill säga att jag skrapade av om ni inte, bara så att jag kan jobba ut lite direkt med den här. Färgen här är neutral, så här önskar jag att den neutrala undertonen på foundationen såg ut. Riktigt bra färg faktiskt, inte alls alldeles för ljus. Det jag vill säga också med den här är att den är som sagt väldigt, väldigt tjock. Undrar vad som händer om jag värmer upp den med fingrarna. Oj vad fint, den smälter ihop. Trots att foundationen nu har torkat ner. För det är ju vad som händer liksom. Superbrutalt gutt. Jag har en svamp till concealern. Borste med foundationen var utmärkt. Jag har verkligen börjat gilla foundation med borste igen. Det där går i perioder med mig i åren. Och senaste åren har jag bara använt svamp. Men nu är jag tillbaka lite på en foundation borste liksom. Ja jävlar. Och hans morsa hörni. House Labs. Vad har du den här då? 20 plus skincare igen. Alltså massa hudvårdande ingredienser. Brighten och covers with a weightless serum-like texture. Serum-like texture håller inte jag med om. Den är ganska tjock i konsistensen. Den känns inte tjock eller tung eller så. Här nu direkt vid, och här kliar det lite, direkt vid applikation. Men det är inte en serum-like texture. Då brukar de vara lite mer vattniga, och det är ju inte den här. Super smooth second skin finish. Och om jag inte har sagt det också, så kan vi passa på att säga att alla produkterna ifrån House Labs by Lady Gaga är clean, cruelty free och veganskt. Också brutalt fin. Alltså brutalt jävla fin. Shit, kommer svittas. Det är inga klagomål. House Labs, och du vet nu blir jag ju arg igen då, för att jag inte har testat dem tidigare. Oj, nu har den här åkt ut. It is what it is. Foundation och concealer, jag har inga klagomål. Det ska bli väldigt spännande att se om det här kanske blir en ny favorit. För att, alltså den känns inte på min hud. Jag kan göra så här, det kommer ingenstans. Snacka om transferproof. Jag förstår ju att det är varför alla älskar den här. Men jag förstår inte, den känns inte. Jag kan göra så här. Jag känner ingenting. Åh, jävlar, det är hans morsa. Vi får se då hur det ser ut om en stund. Än så länge, mycket bra. Men Lady Gagis har ju också släppt mig en liten pudeluring. Jag har inte hört en jävla jävel prata om den här. Jag vet inte om det betyder, men jag vet inte om det betyder att, men gud, att den här är dålig. Eller om det betyder, snygg förpackning. Gud, jag har inte sett den här innan. Jag vet inte om det betyder bara att den är relativt ny, eller om de hade det hela tiden, eller om det liksom bara är ett basic puder. Men jag har i alla fall Bio Blurring Loose Setting Powder i färgen Translucent. Och den här fanns också i massa bra färger. Jag kan säga att det var väldigt fint färg. Färgval. Oj, snor. Har jag suttit här och gjort så här hela videon? Då ber jag om ursäkt. Okej. Locket skitsnyggt, bra sifter. Man kan säga att de verkligen har prioriterat snygga, oj vad mycket puder, snygga förpackningar som också funkar bra. Jag tänker ta en puderpuff, jag jobbar också in det i puderpuffen så att det inte blir så mycket. Och sen så ska vi se. Oj, den här finns en risk. Nu gissar jag att det inte är så, eftersom Lady Gaga säkert har den här på sig en hel del på scen och så. Men min spontana tanke är att den är jättefin. Men min spontana tanke är också att den här skulle ge flashback. Och hur ser jag ju det då? Jo, för att när jag har starka lampor framför mig. Alltså, många puder, ofta handlar det om HD-puder. När blixten slår, så slår liksom de ljusreflekterande partiklarna så att det syns liksom vart pudret är. Och när jag har väldigt starka lampor så här, om jag tittar lite snabbt här och byter liksom fokus på mina ögon, då kan man få lite, jag vet inte hur jag ska förklara det.
Jag kan liksom inte the scientific about it, utan bara av att jag har sminkat folk så himla mycket, både framför och bakom kameran. Pudret är jättefint, det är väldigt väldigt matt. Vilket jag har sagt förut, jag säger det igen, jag har inget problem med det på hösten och vinter. Det är på somrarna som jag gärna vill se ut som en sån riktig oljeboll. Har satt concealern enormt fint, men jag är rädd att den här skulle slå lite bakut på foto. Faktiskt måste jag säga, men väldigt väldigt fint. Jag kan inte pudra så mycket mer i ansiktet för att då kommer jag bara se torr ut. Men under ögonen ser jättefina ut, trots att jag som sagt är väldigt väldigt torr just nu. Så I like that. Jag slänger bara på ögonen klart, sen kör vi. Bronzer Rouge Highlighter. Jag är lite rädd om jag ska vara ärlig. Foundationen är väldigt väldigt fin och jag hoppas inte nu, för jag hade i alla fall planerat, vi får se om det blir så, att filma en annan video efter det här, men inte om mitt smink blir fult. I ain't doing that. Ooh, hade inte sett förpackningarna. Kolla vad fin. Ska vi ta ut alla tre när vi tittar där? Power, Sculpt, Velvet Bronzer, Light Level 1. Oj, insidan hade jag sett, inte själva. Okej, okay, jättefin. Det var ju då bronzeluringen. Låt oss ta rouget då, den heter Pomelo Peach har jag valt. Jag försökte välja en som jag trodde, snyggt, som jag trodde skulle passa till ögonen. Och det kommer den här nog absolut att göra. Ingenting doftar någonting, jag gillar verkligen det. Allt är fragrance free och gött. De är väldigt stora, 11 gram är väldigt mycket produkt ska jag säga. Det här är highlighten då, och den här är jag orolig. Oj! Kolla! Jag jävlar i helvetet och hans morsa med förpackningen i alla fall. Jag är lite rädd att den här ska vara för mörk. Det kommer nog inte att vara. Woohoo! I'm excited about it. Oh, gud vad den där luktar illa. En del smink som absolut inte är nå doftsatt överhuvudtaget. Jag tar bara en stor fluffig pensel, det här är från Makeup Store. En del är... Oj, oj, perfekt färg. En del smink då, framförallt puderprodukter, som inte har någon parfymering överhuvudtaget, de doftar rätt illa. Alltså produkterna i sig, alltså ingredienserna liksom, gör det. De doftar illa. Wow, så det får man ju leva med då. Alltså ofta så tycker jag det är ingenting som man stör sig på, för man använder det så liten sekund. Och det luktar ju ingenting när man sätter på det på ansiktet liksom, utan det är när man öppnar själva burken. Du, jag hade en vän här nyligen som är, eller då var hon, och hon är fortfarande gravid. Och hon fick lite smink utav mig, hon behövde fylla på sin necessär. Jag bara, här har du det. Och sen så skrev hon till mig efter typ 3 dagar. Hon bara, jag vill inte vara otacksam eller så, men jag tror att det var ett rouge eller om det var en bronzer. Det är några veckor sedan, det var här innan jul. Så hon bara, alltså, det luktar så jävla illa, kan inte använda det. Du råkar inte ha ett annat, annars går jag och köper ett annat. Jag bara, oh my god, jo då. Så vi löste ett annat, men shit alltså. Den här bronsen, så jävla fin. Alltså, wow! House Labs alltså! Vad händer? Jag har inga klagomål, kolla, det här är en helt perfekt bronsfärg på mig. Superlätt att jobba med, fin lyster, inget som helst glitter eller skimmer, bara har en sjukt fin sheen i sig. De här produkterna måste vara så dyra att ha gjort, jag vet att de är gjorda typ, är allt gjort i Italien eller? Jag vet att mycket är gjort i Italien, jag tror det. Och Italien har ju liksom några av världens så här mest lyxigt innehåll i sina fabriker. Midi Korea är foundationen. Spännande, okej, vi fortsätter, jag tror jag kör samma pensel bara för rouget. Pigmenterat. Oj vad fin. Oj, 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 vad fin. Lägg av, vad fin. Ska jag säga det igen? Lägg ägg. Bara vända på penseln lite. Va? Okej, jag vet, blir jätteirriterad nu. Jag tror kanske potentiellt att det här kan vara det bästa kändismärket hittills. Där produkterna allihopa är så jävla bra. Som sagt, de här är bara kanske inte min kopp av te. Det är inte den typen av produkt, och kajalerna, alltså jag tror att den där kajalen ärligt talat är dålig, alltså gammal. Inte att formeln i sig är dålig, det är svårt att avgöra, men utöver det så har jag allt annat varit 10 av 10, kolla min bas liksom. Okej, vi ska också ha lite highlighter, då behöver vi en mindre pensel. Jag har inte en sån, vi har en vanlig highlightpensel. Eller Cosmetics är en av de bästa, nu ska vi se. Den här luktade ingenting, det var rouget va, eller? Eller var det den här som doftade? Det kan ha varit kartongen också, att den nu
Att det är liksom nu, när den har viftat. Var inte den här som luktade illa nyss? Jag tycker inte att den gör det längre. Det kan vara så att det var kartongen som doftade lite och sen när den försvann så. Lägg av. Lägg av! Alltså Lady Googies. Oh my goodness. Alltså gud, ni måste vara så trött på mig och mitt ständiga smeknamnande. För det var en person som hatar smeknamn. Alltså du vet, när någon som inte känner mig kallar mig någonting annat än Margareta, du vet, jag tycker inte det är roligt. Och jag är ju liksom queen av att ge alla ett otroligt fult smeknamn. Jag ska veta vad alla i min närhet heter. Herregud. Googly Googies i alla fall har gjort ett bra. Nej men gud, nu börjar jag igen. Kolla highlighten. Ja, du. 10 av 10, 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 8 av 10, 9 av 10, 1 av 10, 0 av 10. Snacka om att det är högt och lågt här, hörni. Åh jävlar, vad snyggt, okej. Men det vi har, eller jag vet inte hur ni känner med era liv och sådär och så. Men alltså, är det någonting som jag har väntat på så är det den här Atomic Shaken. Jag är så jävla, jag har Ruby Shine, jag hoppas att den kommer passa till det här. Men alltså, den ska tydligen vara så bra. Vet ni vad jag gör? De hade ju de här läppoljorna. Jag gör en liten TikTok eller en Reel eller en Instagram eller någonting med dem. För jag är så taggad på den här, jag känner inte att jag måste tvinga mig själv att testa lip oil sen bara för att. Men det här är alltså, för det första, hörni. Man måste, det är som en liten grej här i. De här måste skakas, annars så kommer de att bli fula. Inte att de kan bli fula, de kommer att bli fula. Och det är någonting speciellt i det här. Jag önskar att jag kommer ihåg vad ingrediensen heter. Men det är någonting i alla fall här. Och den här går i alla fall inte bort överhuvudtaget. Om du inte använder en olja. Och den är väldigt röd, jag hoppas att den kommer passa. Det kanske blir bra, jag har orange där, jag kommer ha rötta, jag har rosa på toppen. Du vet, man har hela den. Ja, att det liksom ska gå ihop, jag hoppas det. För att ge den här en färg chans nu då, så tar jag bort allting från läpparna. Jag hade till exempel läppbalsam när vi började filma. Och sen låter jag dem torka helt, men alltså, jag tror inte ni förstår hur populära de här är på typ TikTok och sånt. Alltså, det, jag har ju typ varit såhär, gud jag kan inte ta det här på mig, för att jag har för skakig hand. Jag kommer då inte få bort det sen, alltså förlåt min bas. Du vet, distraheringen nu bara. Alla säger i alla fall att den här är typ det bästa som finns. Så nu kör vi. Atomic Shake, jag kommer inte prata någonting, det står så här: shake well before use, lip lacquer. Jag kommer inte prata nu, hör ni det? När jag applicerar den här, så ska ni få se. Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my god. För mycket produkt. Kolla hur den rinner. Nej. Du vet att om den här jäveln sitter, då är det jag som köper alla färger. Okej, okay. Alla färger. Nu ska jag bara låta dem här torka helt. Ska jag också kanske släppa ut håret och det? Så kan vi se helheten kanske. Alltså, gumman har volym i håret idag kan jag säga. Men håret mer en annan gång. Det här är som sagt året, om ni har missat det på min TikTok och Instagram och så. Året där jag ska bli universums bästa Dyson-användare vill jag bara säga. Det här läppstiftet är galet. Jag har inte gjort the infamous, ni vet, pusstest. Det jag kan säga är att det är, alltså inte klibbigt, ser ni. Det är ingenting som är klibbigt, ingenting så. Men frågan är ju om det blir mycket transfer när man tar av det så här. Det ska ju tydligen inte vara någon alls, men jag har svårt att förstå hur det inte skulle bli någon, för den är glansig och den känns inte hård överhuvudtaget. Det känns som att jag har ett satinläppstift på mig liksom. Så vi kör. Nej, nu jävlar i helvetet. Skojar de med mig nu? Okej, jag ska inte nu. Ska jag göra hårt idag? Jag tar den andra handen nu då. Jag har ingenting här. Ja, lite från inre. Förstår ni?
där liksom det blöta är. För det var när jag liksom så här. I'm very excited about it. Alltså jätte superfint. Jag förstår inte. Jag förstår inte. Jag ska försöka, jag ska, när jag går upp sen och ska ta av mig sminket, då ska jag se om jag kan använda, ni vet, en sån här. Jag vet inte. Det här är typ det. Jag är, I'm speechless. Du vet, när magasin inte längre kan hitta orden, ni vet, då är det chocken som har vunnit. Älskar läppstiftet. Okej, nu ska vi wrappa upp den här House Labs videon och jag är chocket. Jag är died dead, RIP me. Ni vet, ni fattar. Alltså, det här är så himla bra. Förutom det jag pratade om innan, att jag definitivt hade skippat kajalen och de där klibbly-klubbly. Så kan jag säga att resten är ren och skär. Alltså, ser ni vad fin det här läppstiftet är? Ja, det är ren och skär perfektion. Shit, vad jag hade velat ha de här med mig till min semester. Jag gissar att det blir, eller det blir rött hela den här semestern helt enkelt. Det är så det får bli, hörni. Så jäkla rolig video, jag vill höra alla era taggar. Har ni testat oss från House Labs? Gillar ni Lady Gaga? Ni taggade på House Labs? Lämna alla kommentarer nedanför så blir jag super, super glad. Tack för att ni kikade idag, så syns vi igen i nästa video. Mwah!